Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Vi sitter i bilen och är på väg till Växjö. För att idag så ska jag göra min tredje påfyllning av ögonbrynen. För er som inte vet så har jag gjort så här microblading. Och det blev inte så bra. Och så fick jag en tredje påfyllning så att hon kunde typ fixa dem. Och se om det kunde bli bra denna gången. Jag är inte jättetaggad för att det gör väldigt ont. Vad ska du göra i Växjö, Sebbe? Jag ska plugga. Jag är färdig. Ögonbrynen är jättesnygga just nu. Vi ska gå och äta lunch på så här, Neo Food Asian. Vi har köpt en ny biljett. Så vi får stå här länge. Nu är vi färdiga. Vi var ända inne på hemmakväll också. För vi ville köpa de här chokladdoppade ostbågarna. Men de kostar 30 spänn för en sån liten jävel. Ja, så då var det inte god. Nej. Så här så ögonbrynen ut nu. Ser jättebra ut, så nu hoppas vi att de läker sådär denna gången och att det blir fint och jag är nöjd. Och det gjorde inte alls lika ont denna gången, så det var skönt. Se om vi hittar några minsta. Hallå! Hallå! Hej Sima! Hej hej! Hej hej! Vad fint du sätter dina skor. Tack! Ja. Hej Siri! Hej! Kom! Nej, hallå! Hej Sima! Okej, nej, hon gick till dig istället. Hej Siri sen! Hej! Hej! Hej hej! Jag hämtade ut mitt sånt här paket. Och det är totalt för stort. Sen ska jag öppna och se så att sakerna inte är sönder i. Och sen så var vi på H&M. Och där köpte jag tre saker. Så jag köpte tre stycken eyeliners. En blå, en rosa och en glittrig. Jag swatchade lite när vi var i affären. Nu har jag tvättat händerna på detta. Men såg ganska nice ut. Så jag slog till för jag hade presentkort. Nu ska vi betala hyran till vår nya lägenhet. Men varför ska du göra det? Jag kan göra det i appen. För att det är lättare för vi ser man. Nej, för det är lättare i appen. Hur är det lättare i appen? För där kan jag bara scanna papporna. Ja, finns det scanning på den då? Nu har jag faktiskt spelat in videon på när jag visar er vad som finns i Look Fantastic-boxen. Titta vilken tid. Och jag ska redigera den idag så att jag kan lägga upp den idag. Ni kan gå in och titta på den på min andra sminkkanal, Tova Makeup, om ni är intresserade. Igår så packade vi ner jättemycket saker här hemma. Och jag tog ner alla tavlor och började spackla igen hål och sånt här. Så nu ser det här jättetomt ut. Som här. Här hade vi ju tavlor över hela väggen. Jättetomt. Samma sak här. Och jag har satt ner tavlorna. Här står en fin staty. Staty som rör sig. Och här, jag har just tagit ner gardinerna också för jag har tvättat dem och vikt dem. Tagit ner tavlorna här. Här har vi... har någon vilt denna tavlan. Här har vi ändå packat ner jättemycket. Alltså köket är jättestökigt, men ja. Som ni kan se, nästan helt tomt. Här är faktiskt helt tomt. Här så har vi bara kvar tallrikarna som vi liksom använder dagligen. Tomt i såna här lådor. Det ser jättetomt ut utan gardinerna. Det är väldigt naket här. Vi har några så här små saker som jag nog ska plocka ner idag också. Packa ner. Sen så har vi liksom packat ner allting som vi kan packa ner nu. Det andra är liksom sånt som vi får packa ner. Alltså liksom veckan innan vi flyttar. För att vi behöver fortfarande använda våra grejer. Men allt sånt här som går att packa ner i förväg är typ nere i flyttlådor. Sen har vi lite saker som vi ska åka och slänga och så här. Nu så har jag importerat allting, lagt över ljudfilen på demoniofilen, exporterat och haft mig. Så nu kan jag börja redigera videon på riktigt.
Men det lär inte ta så jättelång tid, för det är ändå en relativt snabb video. Alltså, max en halvtimme. Det är en sån här sak som jag inte förstår. När typ så här andra YouTubers snackar om att men vet vad som händer? Deras redigering tar jättelång tid. Jag var här på väg bort. Så jag måste gå här. Så säger de ju typ alltid så här att åh, det tar så lång tid att redigera. Det kan ta så flera dagar. Och det här är personer som inte har särskilt avancerad redigering. Jag bara sitter där och bara funderar bara, vad fan gör ni när ni redigerar? För alltså det tar inte så lång tid. Alltså typ en vlogg för mig att redigera med typ så här en timme till typ två timmars material när jag har precis har lagt in det. Alltså det tar typ en timme för mig med allt. Med att då sitta och välja ut allting jag ska ha, klippa det, lägga in eventuella effekter och musik och allt sånt här. En timme typ. Och jag tycker inte jag gör någon dålig redigering liksom. Så jag fattar verkligen inte hur det kan ta så lång tid. Alltså jag förstår om man är nybörjare. Men detta är liksom så här folk som har hållit på med YouTube i typ 10 år. Skitsamma. Jag ska bli klar med denna video. Du kan inte Nash. Och det går bättre med mina engelska videos nu. För nu känns det typ inte konstigt att spela in dem mer. För de första videoserna var lite så här. Alltså det kändes typ som. Alltså, jag vet inte. Men det är bara för att vi gick med. Det kändes pinsamt att spela in dem. Men nu så funkar det bra. Så det känns bra. Jag har även bokat tid för besiktning av min bil alltså, på måndag. Hoppas att den går igenom. Jag ska försöka redigera någon av visningsbilderna jag har tagit. Så att jag har det färdigt. Jag håller på att exportera videon nu. Så att jag kan ladda upp den på YouTube sen. För jag vill väldigt gärna få upp den idag. Det är så nice nu för att det är ljust mycket, mycket längre än vad det har varit innan. Vad är klockan nu? Klockan är 4:20. Och det har liksom börjat skymma nu. Så jävla nice, jag längtar till sommar när det är ljust hela tiden. Men kolla så snygga mina ögonbryn är nu. Nu ser de riktigt bra ut. Så jag hoppas verkligen att de läker fint den här gången. Och att de kan få bli så här. För det var någon som kommenterade på min förra video. Någon som skrev att typ så här, om man gör det på bra ställe. Om man tar hand om brynen rätt. Så ska de bli bra. Men det funkar inte att göra på alla människor. På vissa fäster det inte. Typ så här på vissa som har så här jätteoljig hy. Så behöver man inte fästa. Och jag har ju det. Alltså jag har så jävla mycket problem med iCloud. För alltså jag lägger in mina bilder på datorn ju från kameran. Och så ska det ladda över på iCloud. Så att jag får upp det på mobilen. Och det funkar typ aldrig. Och det är alltid massa kludd. Och jag blir galen. För att jag håller på med detta dagligen. För att jag gör ju så här med alla bilder som jag lägger på Instagram. Och alla mina sminkvideos på Instagram. Jag gör alltså så. Det tar så lång tid. Det är alltid någonting som inte vill fungera. Det är alltid något skit. Och det kluddar varenda jävla dag. Jag är fan beredd på att slänga ut både dator och mobil. Ett fel uppstod. Ja, som fucking vanligt då alltså. Sen innan har jag så här jättemycket problem med att varenda bild jag importerade till min dator blev lila. Eller rosa. Och det var bara ett endaste redigeringsprogram på mobilen som kunde öppna de bilderna så att de inte var lila och rosa. Så det var så. En jobbig period. Men det har slutat med det nu. Jag tror det var för att jag inte hade uppdaterat datorn eller någonting. Jag vet inte. Jag är riktigt rastlös. Alltså. Jag hade typ så här 3 dagar där jag konstant spelade Sims. Nu tycker jag inte det är roligt mer. Så nu har jag ingenting att göra. Nej, det går inte att ladda ner det från iCloud. Alltså fuck off. Nu kommer jag inte kunna göra sminkningar heller. För jag kan inte sminka mig med ögonbrynen. Och jag tänker inte använda alltså ögonskugga så här runt ögonen på en vecka i alla fall. Så minst en vecka. Så ja, på 2 veckor tror jag nog. Så jag kommer inte kunna göra sminkningar och så här till min Instagram.
Som tur så har jag gjort lite i förväg. Förlåt om jag säger samma sak flera gånger, men jag vet inte vad jag pratar om. I och för sig så har jag typ 15 videos jag ska redigera på min dator. Så det borde jag ta tag i. Både till Instagram, till den här YouTube-kanalen, till min smink-YouTube. Så jag har ganska mycket att göra. När det kommer till dig ska jag nog söka lite jobb till. Typ så här om typ Donken eller någonting har några jobb ute så jag söker det. För de har haft det ute, men det har typ varit så här att de vill ha folk omgående och det har ju inte jag. Oj. Men det har inte jag kunnat söka för att jag inte varit tillgänglig omgående. För jag kan inte pendla mellan Ljungby och Helsingborg. Så jag tänkte jag ska börja söka sånt nu, för nu är det ganska nära. Väldigt nära flytten. Det är lite så här oklart hur fan vi ska göra, för vi insåg ju det här med att det var väldigt dyrt att hyra flyttbil. Och då skulle vi istället hyra en flyttfirma. Och jag vet inte riktigt hur det går med det. För alltså, flyttbil var jättedyrt. Det kostade typ lika mycket som flyttfirma. Och det blir jättedyrt om vi ska köra flera gånger med släp. Vad är det? Det är typ 14 mil enkel väg. Så det blir ganska mycket pengar. Och det, vi hade typ inte tänkt på detta innan. För vi är inte så smarta. Och vi skickade... Alltså typ så här en sån här typ förfrågan till ett företag här i Ljungby för jättelänge sedan. Men de har inte ens, alltså, för att få en offert på hur mycket det skulle kosta. Men de har inte ens svarat på det vi skickade in. Och sen så var det Seppes pappa som hade någonting på kroken. Det tråkigaste man har naglar är att man inte kan pilla i näsan ordentligt. För det är en av mina hobbies. Ja, så vi får se hur det blir. Eller så får det bli så här att vi får köra med ett släp 2000 gånger. Och det kommer kosta jättemycket pengar här, men då får du göra det. Fast vi kan inte ens köra med min bil, som är den som drar minst bensin och ändå är ganska billig att köra, för att den har ingen dragkrok. Så vi, då får så fall någon sitta i bagaget och försöka hålla fast ett släp. Så jag är så taggad. Den 2 mars. Kom nu. Jag vill se lägenheten. För vi har ju inte sett lägenheten någonstans på riktigt. Och det vill jag göra. Jag är jättetaggad. Jag vill se den nu. Så att man kan veta liksom vad vi ska göra och hur vi ska ha det och allt sånt här. Jag är extremt taggad. Det ska bli så jäkla kul att inreda lägenheten och allt sånt här. Och göra det finare än vad vi har det nu. Fan vad kul det ska bli. Jag är så taggad. Jag vill ha det nu. Och alltså, jag är så taggad på att flytta till en stad. För alltså, det är så tråkigt att bo här. Det suger. Har liksom bott här i, det måste vara mer än 2 år. Alltså, jag har velat flytta härifrån sedan dagen jag flyttade hit. Under de här åren så har jag liksom inte ens känt att jag typ har ett hem. Eller alltså, detta är ju hemma. Alltså, jag säger hemma. Men det känns liksom inte som det är hemma. Och det känns inte som att det är mitt hem. För att det har hela tiden känts som när vi bodde i Sebes lilla etta. Så var det ju bara liksom temporärt. Vi bara, men vi ska flytta ifrån för det är för litet. Dock bodde vi ju där i mer än 1 år. Sen fick vi den här lägenheten. Och vi hade tänkt att bo här längre än vad vi har gjort. För att vi hade egentligen inte tänkt flytta förrän, alltså, tidigast i höst. Men sen så fick vi ju liksom den här fantastiska möjligheten. Fy fan vad positiv jag lät. Jag bara, den här fantastiska möjligheten. Så positiv är inte jag, jag tar tillbaka det. Men vi fick ju den här möjligheten till den här lägenheten som vi fick. Vilket typ är ett mirakel att vi ens fick en lägenhet. Så vi var tvungna att ta det. Så vi hade inte tänkt att vi skulle bo här lite längre. Men det var ändå känns liksom som att det typ är temporärt. För att vi har sagt att vi ska flytta härifrån. Så flyttar vi till ett kul ställe. Eller förhoppningsvis kul. Jag vet inte, jag har aldrig bott där, men det känns som det är kul, för det finns saker att göra
Och det är vid kusten, så man kommer kunna gå promenad vid havet, kommer kunna bada i havet, kommer kunna åka till stranden. Alltså ni fattar inte hur mycket jag har saknat havet. Jag hatar att bo inne i landet. Jag känner mig så jävla instängd. Och det, alltså det är seriöst hemskt. Det är riktigt jävla hemskt. Hatar det. Och sen så kommer det vara nice att bo i Skåne igen. För det finns väldigt mycket mer saker att göra i Skåne. Jag tror det kommer bli skitbra. Jag är så taggad. Jag kommer kunna träffa mina kompisar. Vi kommer kunna liksom ses på helger. Typ gå ut och äta. Gå ut och dricka. Och ha det trevligt och kul. Och jag kommer umgås med folk. Vilket jag typ inte har gjort på 2 år. Förutom Sebbe då. Men ibland är jag lite trött på honom. Och vill träffa någon annan. Nu så tror jag nog att vi ska göra mat. Vi ska göra pizza. För vi har pizzadeg i kylskåpet. För jag gjorde det här om dagen. Så det ska vi nog äta nu. Jag tror det är det Sebbe vill. Vad vill du? Vill du ha mat? Jo, jag vill ha maten. Det var maten du ville. Du kan inte bita mig i håret. Nej. Du som Selma. Mm. Thumbnail. Okej. Vi har... Här har vi... tomatsås. Tomatsås. Och sen så har vi 2 degklumpar. Så vi kan göra vad som pizza. En dyrt i kanten. Oj vad mycket mjöl då. Det kommer att bli gott. Det är din pizza. Tack. Du bara, kött upp en näveltre. Fast ser du deg så är det fritost. Jag ska lägga det i kanten. För det är ofta där det blir lite äckligt. En svamp på. Och sen getost. Jävligt mycket getus, för jag vill gärna använda upp allting. För jag äter inte det till något annat precis. Mm. Där har ni Tovas pizza. Och så Sebbes pizza. Tomatsås. Alltså du ska inte ha lite tomatsås på pizzan eller? Alltså du klagar inte. Jag jobbar under. Du ska vara glad att du inte får någon tomatsås. Jaså? Ja. Det är få som fan. Jag tar på magen alltså. Och också jättemycket ost för Sebastian har inte haft ont i magen idag. Och så El Bananus. Ja, El Pizzas. Vi köpte 2 bananer för 2 kronor. Ja. Yep. För att vi tog de bananerna där inte va? Shrimp. Greenland prawns. Prawns. Så får man så här krama ur dem. För annars blir det jätteblött på pizzan. Curry. Ovanpå. Är denna pizzan god Sebastian? Det här är den bästa pizzan. Och är man laktosintolerant så får man jätteont i magen också. Det har både laktos och curry. Det är bra kombination. Mm. Wow, vilka fotokonster du kan. Unga mamma blir det. Herregud vad mörkt det är. Alltså här är skitmörkt för... Alltså vi har typ inga lampor... här överhuvudtaget. Vi har bestämt att vi ska se en film tillsammans ikväll. 9:45 så ska vi mötas i sovrummet. Jag ska typ bara chilla. Redigera lite. Jag hoppas att ni har tyckt om videon, så ses vi i nästa jag lägger upp. Hejdå!